Missa inte Bluey på Disney Junior. Men nu ska vi se ännu ett magiskt ögonblick. Idag är familjen på väg till farmor. För idag har mamma och pappa en barnfri dag. Va? Och Bluey och Bingo försöker hitta ett sätt att stoppa dem från att åka iväg. Åh nej, där kommer barnen! Men vänta lite. Billy och Chilis fantasi kommer inte göra det lätt för dem. En mur? Varför det? Jag sa ju det. Inga barn tillåtna. Nej, men vi anlitar en örn som flyger med oss över muren. Ja, men va? Fast på andra sidan muren är det en enorm törnbuske med stora taggar. Oh, vilken bra idé. Och ni kan inte betala örnen mer för ni har slut på pengar. Och dessutom är han på toa. I så fall tog jag med mig en gräsklippare. Och jag tänker klippa ner hela den där taggbusken. Klipp, klipp, klipp. Men åh! Bra där, Bingo. Okej, då klättrar vi ner genom en hemlig tunnel till vårt underjordiska högkvarter. Som också har en hängmatta. Men då klättrar vi också ner i tunneln. Det går inte. Den är täckt av en lucka som är låst. Men då tar jag en yxa och hugger ett hål i den. Den är gjord av metall. Yxan går sönder. Vad kan hugga genom metall? Diamant. Billy, hjälp dem inte. Förlåt. Vi använder en diamantyxa och hugger igenom luckan. Hurra! Fort, dags att dra. Vi hoppar in i bilen. Ja, men en cool bil. Vi kör. Bluey, vi hoppar in i drömhusbilen. Just det. I vad för något? Drömhusbilen. Det är som ett stort drömhus på hjul. Ja, den har 11 hamburgarkiosker och 20 sovrum och 40 toaletter. Och ett spa på balkongen. Men vem är det som kör då? Betjänter? Åh nej, plattan i mattan! Gasen i mattan! Vi kastar muffins på er. Ja, bra, de äter jag. Och vi kommer undan. Men vi springer fram till en stor klippa som är miljoner miljarder mil hög. Vi är fast! Aha! Nu är ni ingenstans att ta vägen. Okej, ni vinner. Vi ger upp. Ni tog oss. Nej. Ni måste fortsätta komma undan. Va? Men ni tog oss. Vi kan leka mer nu. Nej, vi tycker om när ni springer iväg från oss. Nej, larva det inte. Kom och krama. Nej, spring Bingo. Fort, då kommer du undan. Fantasin har inga gränser. Och med bara lite ansträngning, vi vann! Kan vi nå hela vägen till stjärnorna, till och med från farmors hus. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.